Tina heter jag. Och Mariette. Idag är vi på Borås Arena. Och vi ska göra ett litet fotbollsreportage. Så vi ska intervjua Jonas Kallin som jobbar här. Och sen har vi med oss en senior från Frista som heter Conny Andersson som har gjort frågor ihop med sitt barnbarn. Så vi hoppas att ni ska tycka det här är lite roligt. Det är väldigt nytt och spännande för mig och Tina i alla fall. Jaha du, får vi se. Jag som aldrig har varit på en fotbollsmatch någon gång, men Tina är lite mer... Ja, jag har varit här några gånger, ja. Så att, men det är lika spännande varje gång. Ja. Idag är det ju ingen match, men vi får lite svar på våra frågor. Ja. Ja, så det ska bli jätteroligt, så välkomna. Ja. Du Conny, du hade ju pratat med ditt barnbarn Fabian och hittat på lite frågor som vi skulle ställa till Jonas här. Ja, han räddade ju mig för att han är ju väldigt fotbollsintresserad och kan det mesta om fotboll här. Han har skrivit ner några frågor, både sportsliga frågor och lite allmänna frågor. Och ska vi börja ifrån början här, jag tror vi hinner gå igenom allihopa här. Vi vet ju inte så mycket om föreningen, så hans fråga till början med är hur är stämningen i föreningen just nu? Ja, stämningen är fantastiskt bra i IF Elfsborg nu 2021, det får vi nog säga. Och det är både sportsligt och även vi som jobbar på andra sidan arenan här också som är på kontorerna. Så där är, den är väldigt positiv, stämningen. Vi har många yngre, hungriga spelare och bra ledarstab framförallt som tar hand om det. Det är en nödvändighet. Det är en förutsättning. Så att, annars kan ju tycka att 2021 att det är ett skitår, att det kan bli lite dåliga stämningar för att det är ju inte samma som att hålla på som vanligt. Nej, det är det absolut inte. Nu har vi ju gjort det i en hel säsong 2020 när vi har haft det här med corona, och så att vi börjar få rutin på det. På det, fast det, så precis som du säger, det är inget roligt. Hur är det då att vara delaktig i en elitförening under corona? År 2020, och det har du nästan svarat på. Men... Ja, det är tråkigt. Det är tråkigt. Ja, det är roligt, jätteroligt att vara delaktig i en förening, definitivt. Mm. Men alltså, corona, det påverkar oss som alla andra i samhället. Ja, så att det är ingen, klart, det är klart det gör. Det är inget roligt, och det vi saknar mest är ju självklart vår publik på matcherna. Mm. Annars så träningar och arbetet i sig, det är vad det är ändå. Har spelarna mer restriktioner och sånt också, hur de får umgås privat och såna här saker, eller? Ja, absolut. Där har vi, och inte bara spelare, utan hela organisationen. Vi är inte portförbjudna att umgås med människor, men vi rekommenderar att inte göra det. Spelarna har lite tuffare restriktioner än vad vi övriga har. Samtidigt så är de också isolerade på ett helt annat sätt, spelarna, för de är bara i omklädningsrummet ute på plan. Dit väldigt få av oss andra får gå just nu. Så är det. Det har gjort ett konstigt år som vi säger. Vad tycker ni att ni har lärt er någonting av detta året? Allting har tagit emot. Ja, alltså det man kan ta med sig från 2020, det är väl dels att hur fantastisk organisation vi har som kan anpassa sig snabbt. Alltså det var ju en väldigt stor förändring helt plötsligt arbetsmässigt för alla. Ja, alltså att man reder ut ett sånt år. Vi har ändå genomfört 15 matcher här, och vi har varit iväg på 15 bortamatcher med evenemangsbit och ändå lyckats med den slimmade organisationen vi har. Vi har ju normalt, i min roll som evenemangs- och säkerhetsansvarig, så när vi har en stor match, vi möter exempelvis Djurgården i premiären. Vi har kanske en 13-14 000 människor på arenan. Då har jag ungefär 400 personer i min personalstab som jobbar alltså runt omkring på arenan. Så pass mycket här, ja. Och nu har vi drivit runt alla matcher på 8 personer, så att det är skillnad. Det är skillnad. Ja. Men det går, och det är som sagt, det är väl lite det man tar med sig, att alltså, man kan få till saker. Allt annat jag tänkte på när jag som inte gör det här, utan är det någon som är coronadrabbad i föreningen nu? Nej. Inte något. Eller positivt, vad vi vet, ska jag väl säga. Ja. Alltså det, men vi har ingen som har symptom. Testar de sig ofta, eller? Nej, inte mer än om man har som alla andra. Alltså, känner du av att du har symptom så åker du och testar dig direkt. Ja, ja, men, ja. Så vi har haft en spelare, och det var ju i september, oktober tror jag, förra året, när Tim Rönning fick corona. Ja, men det var inte så allvarligt, va? Nej. Ja, corona är allvarligt, men han drabbades inte så allvarligt. För honom gick det ju rätt så bra. Ganska mycket bra. Absolut. Så han var lite förkyld bara, och sen så var han tillbaka igen. Så att, annars har vi klarat oss. Peppar, peppar.
Men om man ser på, som på våran verksamhet, så finns det inte bara nackdelar egentligen med coronan. Det har även varit en del fördelar. Mm. Mm. Har ni också sett några fördelar egentligen med... Ja, alltså lite som jag var inne på innan, alltså man kan se över sin organisation, effektivisera sig, alltså man och framförallt utifrån var och en, man får reda på att man klarar mer saker än vad man precis, kanske tror också. Mm. Att det är väl det som är positivt. Ja, det är ju spännande år som kommer nu, naturligtvis stora förväntningar på Älvsborg. Ja. Jag såg i BT igår eller i förrgår att de tippas som sexa. Och jag tippar dem som trea. Jag kan skriva upp. Ja. Ja. Nej, men hur går tankarna på föreningen? Vad är målsättningen? Jag är ju vinnare, klart. Men... Alltså, det är väl alltid fotboll, alltså, att vinna matcher. Men sen är vi ju realister, så det vet vi. Du vinner inte alla matcher på ett år heller. Så att, men alltså, Älvsborgs målsättning, det är ju att vara med och utmana i toppen, självklart. Mm. Det var nog stora förväntningar, för det slutade ju väldigt bra förra året. Och... Ja, det gick ju ganska okej. Vi kom ju ändå tvåa, så att det var bara Malmö. Är det ganska? Ganska okej. Ja, alltså, det är ju bättre. Ja, jo, jag fattar. Så att det är väl självklart att man alltid vill vinna SM-guld. Men de ska ju bli etta i år också, så det var inte så himla dåligt att bli tvåa då i alla fall. Nej, det beror ju på vem man frågar, men så är det kanske. Ja, ja, så är jag det. Vet inte om ni såg, men vi mötte dem här för 2 veckor sedan. Och förlorade nummer 4-0 tror jag, Malmö. I TV nog naturligtvis. Ja, men de kanske vinner Allsvenskan, det får vi väl se. Det märker vi i november. Det märker vi. Ja, ja, ja. Ett omlag ja. Är ju startat och de vann ju serien och sopade ju hem där direkt förra året. Ja. Och det var ju mycket motstånd och grejer med det, men jag förmodar att damlagets framtid, ska de bara springa igenom upp i, heter det Allsvenskan då när det är damer också? Ja, det, de kommer upp dit också så småningom. Så att, alltså målsättningen med vårt damlag, det är ju... Och det är också en fantastisk sak med vår förening, för det första så är det ju ett medlemsbeslut på att vi skulle starta ett överhuvudtaget. Sen var det delade åsikter om hur vi skulle starta det. Som tur var, får jag väl säga, alltså personligen, att vi börjar från grunden som vi gör med allting annat i vår verksamhet i fotboll. Att de startar i division 4 och målsättningen är ju absolut att de ska ta sig upp i seriesystemet. Mm. Sen har inte vi någon målsättning att de ska vinna serien varje år, utan det får ta den tid det tar. Huvudsaken är att det blir bra. Mm. Och framförallt att vi lockar unga tjejer till oss. Alltså som börjar redan i 8-årsåldern och precis samma som vi har med vår övriga ungdomsverksamhet. Så att vi bygger från grunden. Så någon gång i framtiden så ska vi nog ha ett elitlag på damtiden också. Mm. Spännande. Det går framåt hela tiden. Ja. Ja, du, föreningens målsättning på lång sikt då. Jag ska tänka mig, man tänker på värvningar. Ska vi fortsätta med värvningar? Ska vi få fram mer spelare här? Går det att få fram spelare härifrån division 4 och 5? Absolut. Bara titta på vad vi har lyckats med hittills fram till nu. Och det, alltså, målsättningen är ju densamma, att vi ska ju vara en utmanande förening för övriga elitklubbar i Sverige. Mm. Och alltså, hela vår verksamhet bygger ju på att vi ska fostra våra spelare från ungdomen och uppåt. Alltså hela vägen till A-laget. Sen kan man väl också se att vi har väl kanske 300 ungdomar idag som spelar, och det är väl inte alla som kommer till A-laget. Så är det. Men alla har möjligheten i alla fall. Ja. Och det är väl hela målsättningen. Sen är tyvärr fotbollen som den är idag. Alltså elitverksamhet. Alltså du måste köpa in spelare ibland också. Vissa saker. Jag kommer ihåg då för 10 år sedan när vi tittade på mycket fotboll. Då satt ju laguppställningen här då när vi åkte in då. Och då vet jag, vi sa många gånger, Älvsborg, de tar inte in och vidare utlänningar och sånt där. Utan de kan namnen på dem. Hur är det idag? Jag kan inte många spelare. Nej, samtidigt så har vi alltså en hel del av våra yngre förmågor som kommer, som har gått igenom hela verksamheten. Eller hela ska jag inte säga, men från 15 år uppåt. Mm. Alltså då Marockian Dion exempelvis, han är en egen produkt. Simon Olsson, han är ganska känt namn. Och sen kommit upp, så han gärna vill åka upp och titta på det. Då är de killarna i ett annat land och då kommer pengar in till Älvsborg, det är inte så. Lite så den här verksamheten fungerar tyvärr. Ja. Så utan försäljning är inget bra Älvsborg? Nej, det finns inget lag som klarar sig utan försäljning. Det går inte idag tyvärr. Är det verkligen alla allsvenska lag som får fram till försäljningen? Alltså, man har ju lite olika. Alltså, vi jobbar ju med vår alltså, bredverksamhet och försöker bygga själva. Sen finns det andra allsvenska klubbar som köper sig ett lag. Ja. Alltså då har de fotbollsspelare som handelsvaror. Man köper den för 5 miljoner som blir bra, som du kanske säljer för 7. Alltså, det är lite som att handla med aktier ungefär. Ja. Så att får en jädra tur alltså. Ja, det underlättar också. Det får man ha ibland. Hur intresserade är ni åt damfotboll? Har ni spelat någon gång eller?
Mariette kan ingenting om fotboll. Och... jag har aldrig varit på en fotbollsmatch. Nej, men vi har varit nära. Vi har åkt in, men det har inte blivit... Nej, men ni är välkomna som sagt. När vi ska se till att ni får komma på fotboll. När det... Jättekul. Ja, det vore... Tina sa att det var en jädra stämning att gå på fotboll. Ja, men det är det. Så är det. Det är det. Ja, fantastiskt. Och går det då bra så är det bra. Då är det ändå roligare. Ja. Det var ju lite allmänna frågor här. Det kommer lite sportsliga frågor också. De är väl kanske nästan intressantare. Mm. Ja, då kommer ungefär en som jag har sagt förut. Hur har försäsongen varit? Och då tänker vi på träningsmatcherna, tänker jag på då. Mm. Träningsmatcher då. Sen har vi faktiskt spelat några tävlingsmatcher i Svenska Cupen. Och ur min synvinkel så har det gått fantastiskt bra. Ja. Ett litet bottenapp på Degerfors första cupmatchen, men annars har det inte varit bra. Men ser du vad Degerfors har gjort sen efter så var det inte så skam att förlora det. Absolut inte, sen vill vi inte förlora några cupmatcher, men det gjorde vi. Men det var, alltså, överlag så har det gått väldigt bra. Mm. Och det är väl en normal försäsong som vi brukar ha, så att det, just nu ser det jättebra ut. Mm. En del säger som så att fotbollsspelare i Älvsborg, det är ju bara att latcha lite här nere några timmar, sen är de lediga hela dagen. Mm. Men hur ser en dag ut för en fotbollsspelare? De är väl heltidsanställda, de är här varje dag, eller? Jajamän. Ja, det är inte säkert att det beror lite på hur matcherna ligger, men de är heltidsanställda och de har inget annat jobb. Nej. Men det är ungefär som de säger, de är och latchar lite boll på timmar och sen... Jo, men det är ju så. Spelar de FIFA och sen kollar de på film och så. Ja. Nej, absolut inte. De har, trodde jag nästan på det. Nej, men jag tänkte, vad är det du säger? Är det någon som har ett uppstyrt liv så är det väl våra elitspelare. Alltså från det att de vaknar så har de, dels har de sina personliga träningsprogram, vad de ska äta för bästa förutsättningar. Sen oftast så kör de ett eller två träningspatch per dag. Men som sagt, beroende lite på hur matcher ligger, ibland så kanske de reser dagen innan och då, ja, man tränar olika mycket. Men alltså, vi har ett helt fysteam med, jag vet inte hur många anställda det är som alltså, individuellt anpassar exakt vad alla ska äta, hur mycket de ska springa, vad de ska träna på, när och... Så att jag är inte avundsjuk på dem. Ja, inte jag heller. För det är inte ofta de ligger hemma på soffan. Jag spelade i Vänga B-lag på 70-80-talet. Jag tyckte att det var... Vi fick ju sockerdricka i halvlek på det. Ja, jag spelade i Älvsborg på 70-talet, men det hjälpte. Jag fick ingen sockerdricka. Köpa själv i kiosken. Hallonsoda fick jag innan, men då hade vi vunnit mycket i så fall. Har de tränat varje dag? Så här, i princip, en fråga här, hur många gånger de tränar. Men det är... Men dels är det individanpassat och dels är det helt beroende på spelschema och... Alltså längd på resor. Ibland ska vi åka till Östersund och spela. Och, ja. Så det varierar. Men de tränar på heltid. Ja, även om de är skadade. De kör inget hemma utan de får vara här och rehab. Då har vi nere i våra lokaler här. Så vi har ett helt rehabrum med hela fysteamet och läkarteamet. Och alla är ju här. Så att, ibland får de åka ner till Göteborg. Om det är alltså riktiga specialgrejer. För då åker de till en klinik i Göteborg. Där vår läkare också jobbar. Så att, men det beror lite på vad det är för typ av... Hur mår Rönning idag? Han mår bra. Han mår bra, ja. Han haltar lite, men han är bättre och bättre varje dag. Han skulle ju undersöka Sverige. Jajamän. Ja. Så att det var en liten skada på menisken. Men målvaktssystemet, det är löst, eller? I år, ett par stycken. Ja, vi fick ju en ny nu i förra veckan, var det väl? Kommer Simon. Ja, det från Brentford i England. Ja. Ung kille också som satsar på in. Och sen har vi ju Dyngeland som har varit här. Så att vi, det finns målvakter. Det trodde jag bomsäker. Jag tyckte så jävla synd om Rönning när han kom, för de skrev upp den här i Dyngeland. Och tänkte jag, så har Rönning varit så bra. Kan de peta? Och det kunde de inte. Nej. Han gjorde en det var en liten utändning för Tim också. Att kom in och börja konkurrera. Då får man snappa upp lite själv också. Men länge sedan Kevin slutade då, eller? Vet jag, tid. Men det är 2 år sedan tror jag. Ja, det är. Ja. Mm. Slutade här. Ja, han spelar här i Helsingör numera. Ja. Så jag är nedbjuden på Pölse och Karlsberg där. Vi får inte åka till Danmark än. Nej. Kan vi följa med dit också? Jo, men det gör vi. Fråga Kevin, men det är nog inga problem. Han är ganska nedgörlig. Så att det går. Nej, en fråga är det. Ni åkte ur kuppen och det har vi hört att du säger. Det är klart att det, hur påverkar det er? Det kan vara både bra och dåligt, va? Ja, alltså, bra. Det är väl aldrig bra att åka ur en kupp. Men någonstans nej, men jag menar det kan bli för mycket kupper. Då ska man ut och spela vidare. Ja, och det ska vi också göra så småningom här. Men alltså... Visst påverkar det, alltså åker ur kuppen, det är lite surt, men samtidigt så alltså spelare och staben, alltså de är mentalt tränade med att det är nästa match som gäller. Mm. Så att det går liksom inte att... Och det är lite ekonomiskt smäll där också, eller? Ja, alltså egentligen så, detta året påverkas inte mycket i och med att vi redan är kvalificerade till Conference League, alltså Europamatcher. Mm. Vilket du blir om du vinner Svenska Cupen, så att vi 2021 är vi redan där. Så att, ja...
Ja du, i fjol så hände det ledsammaste som jag tycker att det var, men så är det. Jesper Karlsson såldes ju då, va? Ja. Och det går ju stora pengar. Vem är nästa stora försäljning i Älvsborg? Och tänk varför? Om jag kunde svara på detta. Och var, ja, så kommer följdfrågan här. Ja. Och varför just honom? Det är någon som är på gång. Jag tänker på Simon Olsson. Eller? Ja, nu är han ju nyopererad, så han är inte så het på marknaden tyvärr just nu. Han är opererad, men han ska väl komma tillbaka. Jag kan inte spekulera i... Alltså, det, vår sportchef som sköter alla de kontakterna med spelare. Sen finns det självklart rykten om Simon går. Vi har Okomo, vår mittback. Ja, ja. Ryktas det om att han försvinner i sommar. Och... Det vore ju inte bra. Nej, men nu alltså, vi har ju fått in Maud och vi löser väl det också. Men det är så i alla lag att du måste ha minst två spelare på varje spelplats. Va? Det får man nog räkna med att ha minst. Ja. Ja. Så att... Ja, men det finns att det täcker upp, säger du. Vi har spelare. Ja. Kommer det väl upp 5 ungdomsspelare i år som gick upp i A-laget. Som har levererat. Ja, det är bra. Jack Kopelov och Söderberg. Och, De har gjort det bra. Och Lille Sandén, de är duktiga. Ja. Så att vi är inte så oroliga. Ja. Så att det är väl bra om någon får med och träna in sig i A-laget lite innan någon ska... Och sen har vi värvat några spelare också då. Amen. Vem tycker du är mest intressant? Som har sett mest intressant ut på första säsongen? Som har kanske gett lite mer än vad jag hade väntat er? Alltså sportsligt så lägger jag inga större värderingar. Det får ju Jimmy berätta. Men jag kan ju prata utifrån hur, alltså när jag tittar på fotboll. Det lilla jag ser ska vi säga då när vi tittar på matcher. För jag jobbar med mycket annat. Men alltså en sån som Okomo som förra året har ju varit helt fantastisk. Och även Maudo som kom nu har också det lilla jag sett han. Men det är nog en... Ja, otrevlig spelare att möta, tror jag. Han är inte farlig. Och sen blir det då Europaspel då i sommar. Då. Ja. Och då frågar han hur känslan är för detta. Och vad är den största skillnaden med en Europa-match än här i Allsvenskan? Och där behöver ingen vara någon Einstein för att räkna ut, eller? Ja, det är längre resor. Nej, det är... Alltså den stora skillnaden som det är ju den första gången de har den här som nu heter UEFA Conference League. Mm. Det är ju det här som är under Europa League som vi spelade tidigare. Det är väl egentligen ovissheten om motståndarna för allsvenska matcher. Alltså där har vi ju scoutat. Alltså vi kan ju alla våra motståndare i allsvenskan utan och innan och alla spelare och allting. Jag bara sticker mellan med en fråga när du säger skojtat. Mm. Hur ofta har ni gubbar som är ute och tittar på division 3 och 4 kanske till och med. Yes. Ja, den har vi haft koll på länge, står det i tidningen. Ja, så det någon... har vi. Det har, det, ja. Det har vi, ja. Alltså vi har ju inte flera anställda scouter som är på hela tiden. Men däremot så har vi ju ett nätverk och ett samarbete med föreningar om oss. Speciellt i Sjuhärad men även utanför som tipsar våra scouter om att nu är det nog dags att komma ner till... Hästra får så titta här. Mm. Och då har vi ju folk som gör det givetvis. Ja. Men vi har inte så att de åker på alla matcher. Det så trodde jag inte heller. Jag tänkte vi fick ifrån deras lag igång eller vad som helst. Att vi har en jävla bra. Ja, absolut. Och det får vi varje dag. Alltså det kommer spelartips. Och inte bara härifrån, det kommer från hela världen. Så att... Det började ro sig. Sista frågan här. Oj. Det kan jag säga att det är personligt till dig då. Oj. Kan vi säga att det är. Om du får bestämma, det perfekta 2021 för Älvsborg, hur hade det då sett ut? Då har vi fullsatta läktare, vi tar SM-guld i november och så har vi tagit oss vidare till gruppspel i Conference League också. Så att vi får jobba ända fram till Lucia med våra fotbollsmatcher, för då är sista matchen den 14 december för året. Så det hade väl varit fantastiskt. Ja. Men framförallt att vi har fulla läktare, det är väl egentligen det som är det man längtar efter mest just nu. Precis. Och vet du vad vi längtar efter då? Att vi får komma hit och fylla dem, att vi får 3 biljetter och sitta här på vippen och titta på det. Jag lovar det, jag ska ordna det den dagen när ni får komma. Detta har vi på bild nu alltså. Vill till att ni har vaccinationspass förmodligen då med er. Ja, men det löser vi. Det löser ni i så fall. Ja. Det är det lilla. Så såg jag på nätet nu, det går att köpa sådana visst också. Ja, det är så kreativa människor nu, va? Det är hemskt. De nej, det kommer de inte göra. Ja, vad frågorna vi hade. Det var alldeles spännande. Jag tänkte det. Det är många kanske som aldrig har varit på en match. Och så. Hur många platser, sittplatser finns det här? Sittplatser har vi 10 430 stycken stolar. Ja, ja. Och ståplatserna? Har vi 3 plus där är 5 500. Ja, så det är lite större än gamla Ryavallen här. Lite större. Vi kollar ju på detta en dag. Har det varit fullt här någon gång? Ja.
Ja, det. Nej, men. Ja. Men inte många gånger, nej. Jag börjar bli så gammal så jag minns lite dåligt. Ja, det är så. Det behöver man inte vara så gammal för, kan säga. En annan fråga som jag kommer på precis nu då. Mm. Det gick ju inte så bra för Jimmy när han kom hit då, va? När han kom hit där lyfte ju lite, men sen planade ju ut och sen var ju det skit. Och då ser ju mellan alla hökarna som håller på. Ut med honom. Varför ska Andreas, varför han tar till honom? Ut med Jimmy, ut med, då tror jag att det går att göra ett lag på 3-4 dagar. Och det retar alla, tycker jag. Och då är frågan när det gick så bra nu, för varför kom inte de med lite? Och frågan egentligen, det är ju, jag ser ju bland annat spelarna, de säger, jag läser inte tidningar, så jag bryr mig. Det är klart de läser tidningar, jag kan inte tänka mig alla. Hur tar de detta då? Hur tog en sån som Jimmy då? Det var inte så jävla alltså, roligt att höra. Nej, absolut. Det är inte roligt att höra. Sen samtidigt så är det alltså Jimmy och de flesta av oss som jobbar i föreningen, eller i alla fall jobbat länge i föreningen, jag är inne på mitt 12:e år. Alltså man blir professionell i sitt jobb, man blir lite luttrad, man lär sig lite vad man vill lyssna på inte. Alltså, vi vet själva vad vi kan. Sen finns det alltid åsikter om att det är bra eller dåligt, men alltså, det är vad det är. Så att, det är inget konstigt, och det som är fascinerande tycker jag jämfört med många andra föreningar, det är väl just, alltså Stefan är den klubbchef och sportchef som har suttit längst i hela Allsvenskan. Alltså om du läser tidningar så de sparkar tränare och klubbchefer på höger och vänster så fort det går dåligt. Stefan har ju alltid haft förtroende av jag här, och han har alltid haft ett förtroende för de tränare han har tagit in. Och då visar jag sig och stått att det upp mot, alltså många kan ju bika ner sig när det börjar att blåsa lite i media och i tv, och det springer journalister överallt och förklarar hur dåliga vi är. Och det är väl det man alltså, får lite rutin på. Men det är tur på att han är väldigt bra. Ja, alltså det bör ju vara, känns det ju som. Och Jimmy har lyckats ganska bra nu. Ja, jättebra. Ja. Nu kom ju bara tvåa i förra året, men det är ju ändå hyfsat. Du kan inte glömma det riktigt. Nej, och det, men som sagt, det bygger på alltså, hela den här med rutinen och alltså den professionella organisation vi har som alltså klarar av att stå upp. Det är inte alla som, man viker sig gärna när media börjar ringa dygnet runt och fråga frågor. Och, då kanske man funderar på vad man håller på med ibland. Ja, men det är smällar för att ta det. Eller så i alla arbeten. Alltså, med och motgångar. Så är det hela tiden. Så att det, sen är det roligare i medgång, men jag tror motgång så vet man ju att vi är bra. Alltså vi kommer där det kommer att bli medgång igen, så att det är bara att bita ihop. Ja, absolut. Ja. Vi fick en hel drös med positiva grejer idag. Ja, absolut. Ja, Tina. Ja. Vi är väl nöjda så. Ja, och vi får väl tacka er så hemskt mycket för att ni ställde upp. Ja. Så lite. Det hade trevligt att ha er här. Vi hade inte klarat detta utan en experthjälp här. Nej, verkligen inte. Pekar då på honom. Ja. Jag pekar på er två. Nej, men det var trevligt att träffa dig. Mycket, mycket. Detsamma. Så vi tackar för oss. Ja, det gör vi. Ja. Vi ses nästa gång. Jajamän. Ja. Så vi säger hej då!